20 år sedan mötte AIK Luleå på Globen. Det var mitt livs första match jag såg med AIK. Redan då berättade min far att AIKs materialförvaltare, Roger Rogan Andersson, det är en mycket speciell man. Redan då så hade han stått i AIKs bås i 20 år. Och enligt min farsa så kunde ingen materialare i hela elitserien mer än vad han kunde. Mycket vatten har runnit under broarna sedan dess och Roger Andersson är fortfarande aktiv inom AIK. Hur sommar 94 i Hemse i Island på Gotland på ett försäsongsläger släppte in ett gäng 11-åriga knattar i AIKs omklädningsrum och vi fick träffa spelarna. Större än så kunde det knappast bli. Mina damer och herrar, alla som någon gång har satt en fot här på Johanssons isstadion känner till Roger Andersson. Och idag är det vår tur att visa respekt och vördnad för det han har gjort och gör för vår älskade klubb. Roger Andersson är i alla svåra ögon allt vad AIK personifierar. '24 är ett år som ingen AIK-are kommer ihåg. En vidrig degradering ledde till att i stort sett samtliga spelare inom AIK lämnade klubben vind för våg. David Engblom valde att stanna kvar. Historia. Från att slå ut Djurgården i kvarten, ner till svinkalla islandor i Stockholms förorter och tillbaka igen där vi har hemma. I tiden när spelare byter klubbar i parti och minut valde David Engblom att stanna hos oss. För det och för dina drygt 700 matcher i AIK kommer vi supportrar vara dig evigt tacksamma. Framtida spelare i AIK som ens överväger tanken att bära det numret tänka till både ett och två varv extra. Tack för att ni har fått AIK i som fortfarande är Peter Mellqvist. AIK är verkligen en helt unik förening. Det är inte enbart en av Sveriges äldsta klubbar utan en av världens. Det har funnits massor av bra hockeyspelare sedan starten och vår rika historia innehåller många fantastiska händelser som bland annat våra 7 SM-guld. Men historien har även kantats av perioder av motgångar och svårigheter. Och det är lätt att vara i kåren när pucken studsar vår väg, när vi vinner SM-guld eller matcher. Men det är klart mycket jobbigare när vinden blåser kallt. Och vi får aldrig glömma att det är just i dessa stunder som vi verkligen prövas. Det är då engagemang, hjärta och lojalitet sätts på sin spets. Och det är just därför som vi hyllar dessa två killar här idag. Därför att de så väl symboliserar just dessa ledord. Roger kom till AIK för 42 år sedan. Han har gjort över 1500 matcher i båset som materialare. Hans enorma kunnande, engagemang och höga arbetsmoral har satt normen bland materialförvaltare runt om i landet. Roger är en av idrotts-Sveriges största trotjänare och en stor förebild för både nutiden och framtidens AIK-are. David Engblom kom till AIK 1995, 18 år gammal, och spelade hela 721 matcher i AIK. Liksom Roger bär David en orubblig lojalitet till klubben. När andra valde att lämna klubben när det var som svårast så var David den första att signa ett nytt kontrakt och tro på en bättre framtid för oss.
får jag en gåva som så väl symboliserar allt det goda som AIK står för, som ni två. Ni har båda skapat en stor del av den starka hockeykultur som vi har idag och som vi lämnar vidare till kommande generationer. Ni är och kommer alltid vara en väldigt viktig del av AIK. För hissa och ge er era namn och porträtt här på hovet. Låt dessa ge energi, hopp och inspiration åt alla AIK-are på isen och på läktarna för all framtid. Tack!